Плюс не пускаешь кет. Paprika Boy versus Pancake Boy. Yes. Cool as a cucumber. Retardedly, icky as a paprika. Count, let it go. Kolla en sak för att det är fastligt som det går. Vad tror du att det ska gå? Det har jag inte. Nej, det går inte. Det går inte. Jag har inte plats med den med USB-intaget. Skicket över om världen för att sätta som music. Jag glömde, jag skulle egentligen ha det special för idag, men jag får vänta till 5 eller något sånt där. Vi är ju för sig nära. Nära 50. Jag tror det är inte nära typ 40 någonting. Kan vara en tredje. Alltså, vi pratade om det där fokus. Och jag
Nu har du kastat mig. Vilket är ännu segare då, för jag måste gjort mig helt galet. Think about the weather in your Parakala Charkar Park. När börjar det morgon då? Eller det? Coolt. Ringar det 08.30 imorgon då? Ja just det, förlåt. 04.30. Nej, då kan du ta mig precis efter duschen efter jag var ute och morgongymmat. Jag tycker att jag är fastvärd. Finsk spelare, typ Cody.
Det visar intresse. Vad fan är det någonstans? Ja, ah, jag tänkte vad fan du lät avstånd ifrån, men du... Vänta. Micken har gått glidit ut. Vad är kung, kung, kung? Yeah. Slagsmålslokal. Vart. Slåss. Eller dö. Bye. Nej, det går inte på ifrån. Att jag fick double KO, det är ju fantastiskt när du blir din som där. Jag vill bara göra en dive kick. Jag är nöjd. Borde bara träffa på country. Eller borde bara träffa efter poker. Jag borde däcka lite efter 16 hits. Du bara, smakar fel. Du. Man kan tycka det, för det är fel.
Jag vill verkligen. Tills imorgon då, klockan 4:30 när jag ringer dig. Skulle du vara förvånad till att jag ringer dig 4:30? Det sjuka är att du skulle vakna då. Du bara, let's go. I'm snake. Ja, jag vet. Jag skulle aldrig vara vaken då. Nej. Just det. När man talar om tronen, tack för visat intresse. Ju högre kick du far, desto längre åker du. Likadant.